tittar ut. Ja, jag får varma händer. Sista D, bildskärm, hagel 2. Okej, okay, så. Mitt under produktion. Jättehagel. Besain. Hur påverkar det här vår inspelning? vi har börjat springa in då. Carl, är det ditt fel? Nej, lite grann kanske. Det är ganska fint, men de där borta fryser lite grann. Det ser ut som det tokregnar bara. Oh my god, Elin. Vad ska spela in resten imorgon? Alltså det här går ju inte bra. Alltså. Nej. Kom igen nu! Hallå. Där har vi Micke, Rebecka och Greta. Oh my god! Ja, det är bra. Ja, det är bra. Oh my god. Det var någon så här som kände att någon... Dramaturgin. Ja. Kolla, han är ju rakt igen. Det här är det kör. Uppbyggnaden av liksom karaktärerna. Ja. Det är intressanta karaktärer som man kan göra mycket arbete på. Mm. Kolla! Det är jättekul, du vill göra det med oss också. Yes. Snyggt! Det är en effekt vi kan hjälpa med, det ska bli lite pixlar. Kan vi inte titta på det lite senare? Nej. Du ska inte prata någonting nu då? Nej. Kameran går. Var du på mackan, sa du? Här sitter alltså Daniel och har en masterclass. Åh, oh, du löste det! Okej, hörni, ställ er på era positioner. Kan ni flytta lite mer åt dem? Vi kommer ju in här med oss. Ja, är du redo, Emily? Det här är ju faktiskt första inspelningsdagen där jag till och med har repliker. Så det är det extra speciellt för mig just idag. Det är... Nu blir vi farliga! Ja, precis. 21, tagning 1. Hedvig, du ska börja längre bak. 1, tagning 2. Då är det smink. Dags för antipatta. Och med oss har vi då Hanna i sminket. Och så har vi Jack i sminket. Vad vill du göra? Jag ska sätta fram. Jag försöker att sätta dit den här som man kan lyfta upp. Och råkade ha min tumme emellan. Just det. Det var gjorde ont. Mm. Lite folk. Vi har ju lite instruktörer, lite folk som här grejer. Ja. Men här borta har vi Samuel, Carl och Johannes som håller på med ljud. Ja, det är Carls för idag. Vinka, Carl. Han hör oss inte. Nej, han är fullt fokuserad. Och det är det som är så skönt. Det är alla här är fokuserade. Johannes är med däremot. Kolla på. Han är killen med kollan. Så, välkomna allihopa. Tänkte vi låta er introducera er själva helt enkelt. Och kanske lite grann vad ni har gjort i projektet. Ja, saker tar väl mycket mer tid än vad man tror. Mm. Man måste vara redo på ganska mycket problem. Bryr inte om andra gör. Jag inser bara hur jobbig jag var när jag kom fram till någon och bara, du ska inte du göra så där. Och de bara... Så att låta folk göra sitt jobb. Mm. För det första att planering är väldigt viktigt. Att jag har möjlighet att göra så mycket som jag gjorde. Även fast jag trodde att jag kommer inte klara att göra av alla. Men jag klarade att göra det ändå. Alltså jag har ju typ lärt mig allt om film.
för jag har aldrig någonsin hållit på med film, vilket det verkar som att väldigt många här faktiskt har. Mm. Och alla liksom kan såna ord och bara, vi måste ha Dolly, och jag bara, ja, det ska ha Dolly. Kommunikation. Mm. Jag tänker att hela den här processen blir ju som en maskin, och vi alla är liksom kugghjul som är i den här maskinen. Mm. Och om en av kugghjulen inte är oljade, då förstör det för hela maskinen. Mm. Jag tänker att det kommer ta inte så lång tid igång, alltså det kommer gå snabbt. Så det är bara en film. Jag visste inte att hur många personer behövs för den här filmen, alltså hur stor det är och hur mycket tid det tar. Så när jag kom in, jag tänkte, oh my god, det är en massa folk här, vad ska jag göra? Jag är blig. En sak som jag har lärt mig är att det är svårare att låtsas slå 10-åringar än någonsin. Som filmelev så kan jag säga att jag har lärt mig mer på det här än jag har gjort på min linje. Jaha, det är jättespännande att höra. Ja. Det är det ju. Det är, typ det är nästan det bästa sättet. Mm. Det är bra, för ofta har man inte så många tillfällen att alltså lära sig så direkt. Det är mycket teori i början. Att slänga sig in i det är ganska bra träning. Det är bra, men det är ännu bättre om någon som vet kan komma in och liksom rätta och liksom visa vägen. För det vet jag att Samuel gjorde inte det de första dagarna. Nej. Med dig, Johannes. Nej. Men sen med mig, då tog han ju upp om färgtemperaturen och liksom kompositionen och sånt där, vad man kan göra för att förbättra det. Och det är liksom, det var ju jätteinlärning för mig. Så länge någon kommer in och liksom guidar typ, och sen man får göra, och sen så säger någon liksom, det här kan man göra annorlunda, det här kan man göra bättre typ. Ja, alltså jag har ju lärt mig väldigt mycket. Det är inte så, eller egentligen så skulle jag hellre ha lärt mig liksom, alltså mer, jag vet inte, typ pedagogiskt så. Men så här, det var kul ändå att bara testa och se vad det blir. Provringarna utsparkade från bordet. Ja, för vi har ju filmat en filmproduktion på skolan. Mm. Och innan det så hade vi ju teori. Men jag känner att den teorin var man ju undan helt när man filmade. Mm. Det var så här, vi visste ut hur vi gör det här för att ingen kommer ihåg något och ingen riktigt bryr sig om vad som händer där. Så att det är bättre att lära sig praktiskt, definitivt. Mm. Jag lärde mig en massa saker med att hur man kommunicerar med varandra, alltså i gruppen, och hur man filmar och hur det ska gå till. Mm-hmm. Alltså det var väldigt, väldigt bra på mig. Ja, gärna. Absolut. Ja. Nej, här ska jag. Självklart. Ja, absolut. Tystnad, absolut. Jo, det skulle jag. Det har varit jätteroligt. Mm. Så att jag skulle kunna tänka mig att göra det. Fast då med lite mer tid. Mm. För att det har varit väldigt stressigt. Mm. Ja. Samma här, det har varit jättekul. Mm. Jag skulle gärna göra det igen. Men då verkligen tänka på vilken tid det tar. Mm. Och vad man måste lägga ner för att det ska bli bra. Mm.